Vi har Grönklidspremiären, alltså det första långloppet för säsongen. Vi har jättefina förhållanden och framförallt så har vi de allra bästa långloppsåkarna i hela världen på plats. Jag tror att det kommer vara tufft från start och det är ganska smalt och man kommer vilja ta position, så att det är bara att ställa sig in på att det är full fart. Det är, menar, alltid lite pirrigt innan start. Det är en hel hög starka grabbar. Det är skönt att liksom dra igång nu. Men jag har ändå spenderat lite av klubbkassan på... Ja, oh, de kostar ändå 99 raggare. Ja, det... Hur lägger ni upp taktiken? Ja, det är väl som sist. Vi går väl ut så hårt vi orkar och sen ökar vi bara. Så, där har vi dem i väg. 100 stycken skidåkare i Grönklidspremiären. Absolut var med där framme. Emil Persson ser ut att gå mot en seger före Max Nuhr här. Det är Marcus Johansson som går mot en Britta går in mot den första platsen. Seger nu direkt här i premiären då. Vad betyder det för fortsättningen av säsongen? Min känsla stämmer överens med hur det går i spåret. Det är skönt att veta. Och det är alltid kul när det funkar, så det tar jag med mig. Hur känns det att vinna här premiären igen då? Ja, men det är gött. Alltid roligt att vinna. Och... Nu fick man inte bra kvitto. Och sen så såg vi också en snygg sån här Nortug-gest mot Max Novak efter målgång här. Vad ville du säga med den? Ja, men han har varit lite kaxig här på rullskjutloppet. Jag tänkte, ja men nu är det vinter, då tar vi ner han lite på jorden. Ja, och det gjorde du verkligen. Grattis! Tack! Sen så, precis när han åkte över mållinjen, då gjorde han också ett så här Petter Northug move, lite så här kaxig målgest mot dig. Han gjorde så här, vände sig om. Såg du det? Nej, jag missade det tyvärr. Men vad tyckte du om det? Nej, jag får väl ge igen på riktiga premiären.